Man hade ju kunnat, ja förlåt, matchen ska dra igång här. Är det okej med en fråga till? Ja, absolut. Fast de kör igång. Jo, man hade ju kunnat matcha en lite mer tydlig första elva och en lite mer tydlig juniorreservelva här. Du väljer att inte göra så. Varför? Det gamla Hammarby. Bekantingar i Akropolis. Vi hörde Niklas Lindqvist. Vi såg mittback. Se Serveili nyss med bollen också. Och här kommer Akropolis, sin första riktigt farlig framstöt för deras del. Kacaniklic. Armin Scher som tog fina kliv under fjolåret, till exempel på det centrala mittfältet. Det finns många unga spelare som ska bli spännande att följa. Så ska vi först och främst följa det här målet för Akropolis, som tar ledningen i den 23:e minuten. Andrew Stadler, nästan bortglömd på den där ytan. Och det är naturligtvis alldeles för nära mål för att bli bortglömd. Stadler, Bek Johansson med en kvick liten dragning och springt med jätteyta, väljer att skicka bollen in centralt. Det är två Akropolis-spelare på den ytan. Ja, inte så tokigt avslut där heller från straffområdesgränsen. Fänger. Den lyftningen är bra. Och så fylls det på också in i straffområdet med fyra grönvita nu. Rabbi den som får läget. Returen rakt ut, inte över än. Där är det över, där är det 1-1. Yusuf Rabbi efter 30 spelade minuter på Tele 2. För det är kvitterat till den 31 matchminuten till 1-1. Målskytt för Hammarby nummer 42, Yusuf Rabbi. Amo, spelbar igen. Sjöberg utvändigt. Med sig bollen in och laddar för ett skott dessutom. Här borta finns ju Andrew Stadler som trycker in 2-1 för Akropolis. Vissa likheter. Även om det är med foten den här gången, inte med pannan, med målet i den första halvleken där han liksom smyger sig bort från en markering och sen dyker upp tätt in på den bortre stolpen. Så kommer Hammarby anfallarna att bli jobbiga att möta även defensivt så att säga den här säsongen. Lita på det. Tvåmålsskytten Andrew Stadler i alla fall, en av de som klev av. Hugo Näslund som startade på topp där uppe mot Djurgården senast kliver in. Ett byte. Amo, vilket läge han får, men där var det stängt. Spelar enkelt och vägvinnande på samma gång. Douglas har satt vidare fart på den här bollen som Jas nu driver fram med. Med sig Rodic här, med sig Selmani där! Hammarby gör precis som i den första halvleken, det vill säga kvitterar. Och vilken omställning och fart i den kontringen. Amo hittar fin passningsväg igen fram. Jas hoppar över bollen och skapar det här läget. Ser att Amo här har stått still en liten stund. Inga fel på den passningen ändå, även om han såg ut att ha ont nyss. Burman som blev utbytt. Första bytestillfället och som Hammar som kom in i det andra. Ja, snyggt 3-2 mål för Hammarby med 5 minuter kvar. Där är resolut kan vi väl kalla det, Rodic. Ja, då tar han in ledningen och gör sitt 3:e mål i den 86:e matchminuten. Målskytt nummer 11, Vladimir Rodic. Pettersson först på den här bollen, kan ta den med sig in mot mål också. Tappar vinkeln lite grann, chippar in den där. Det där är riktigt snyggt. Och snabbt kvitterat för Akropolis. Mm.
ganska mycket mod. Snabbt uppe för att jobba hem också. Där Hammarby sjunker lågt. Bjussar lite grann på skottläget. Lyfts högre och längre den här gången. Selmani i bortre delen. Ny hörna. Hinner vi med den också? Nej, det får räcka där, tyckte Viktor Wolf. Ingen ny Hammarby hörna, utan matchen stannar vid 3-3 resultatet. Och Hammarby gör väl en lite starkare kanske andra halvleken första.